Tjena snubbar och välkomna till ett nytt avsnitt av Super Mario Maker 2 Race med Elias. Jep, jep, jep. Och du har inte disconnectat förra matchen. Nej, så det verkar som att vi har hittat en lösning. Men vem vet, det kanske kommer att disconnecta igen. Vi får se. Men, jag tror att det var kossan i rymden som hjälpte dig. Jag tror det med, faktiskt. Jag kan inte ihåg om det var en kossa, men djuret i rymden. Sköldpaddan i rymden. Sköldpaddan. Ja, vi gick ju bara... Va? Antar man precis kan nudda mynten utan att dö. Ja, man måste göra sån här. Vi gick ju bara damage boost, antar jag. Men vill jag ta liksom damage? Nej, jag kunde ju ta den där. Fan. Fast nu får ju det. Nej, och så... Just bubblan sång långsamt. Oh! Nej, jag åker med spraktad roller. Nej, jag tog nyckeln och så... Och det är till pussel. En till grej här. Det är till pussel. Men vad fan? Alltså. Nej, det vinner du. Nej. Ja, jag hoppas du failar. Nej. Okej, den här banan är lite saftig. Åh, man kan inte bara hoppa. Nej. Nej, jag försökte damage boosta genom alltså. Det gick inte ens damage boosta med gudrädd. Men borde inte det gå? Jag tänkte det, men det gick inte. Jo, men det går. Okej. Okay. Ja. Jag tänkte inte ens på det. Jag försökte det, men då var det du som slog ner mig förmodligen. Precis, att jag hade precis fel timing. Ja, alltså för min plan var att okej, det är svårt att hoppa, man kan inte hoppa upp och det är jobbigt att walljumpa. Så jag tänkte, det kanske är lättare om jag bara studsar upp på dig och får bra höjd. Så jag hoppade ju upp i plan med att studsa på dig när du kom genom dörren. Så jag omedvetet förstörde din plan. Fy fan! Så det var ju bra att jag tänkte så. För du hade ju lätt snott vinsten där om du bara walljumpa upp direkt så som vi gjorde där i slutet. Det säger jag brukar använda hjärnan mer och du brukar vara mer quick on your feet liksom. Ja, i vissa situationer är ena bättre och i vissa situationer är andra bättre. Ja. Men jag dog av han. Skoja mamma. Crap. Vad är det här, en normal bana bara springa till höger? Ser ut så det. Vi är på experten by the way för er som undrar. Oh, nej, här måste man ha sån. Du är helt kört för mig här. Plockar du upp en Yoshi? Nej. Kan du akta dig eller? Jävla Yoshi älskar. Nej, varför snodde du med Yoshi? Du! Ja, men här är jag. Ja, men de kan väl ta nu. Ja! Nej, vad gör du? Tar du min jävla Yoshi? Nej, men vad fan är det Yoshi? Vad snackar du om? Jag har ingen alltså... Yoshi. Nej! Fan, alltså, mera sådana, du, nice! Nej, men vad... Ska jag bara flyga upp? Men då, va? Ja! Nej. Jävlar! Nej, vi måste uppa ju! Vad fan, Yoshi, jävlar! Yoshi! Yoshi! Ja, men vad fan! Vad är det som händer här ens? Den här banan är ju as shit! Alltså, det är så shit! Och där är målet! Yes! Nej, släppte jag förbi! Ja, jag kommer inte kunna ifatt. Vad det där för bana? Det var en banaexpert på grund av att den är dålig. Man måste skita. Fan, vad precis det var att jag lyckades med hela propellerskiten. Ja, fy fan. Okej. Det var en skitbra bana bara för jag vann den. Men annars har den sugit. Exakt. Vinner jag, då är den bra. Exakt. Hundra sekunder speedrun. Eller vi ska ha alla 194 coins så. Men det kanske är bara att springa igenom. Det är 100 sekunder. Men coinsen är lite utspridda. Hur fan ska vi? Jag har varit stor. Här, vi får inte missa några coins. Är det alla? Ja, det är alla 190 någonting. Okej. Så det är en sån här medium. Ja, fast nu kan man pricka alla mynt utan att missa.
fan är det som låter? Det låter åt helvete. Det är instrument här borta. Ja, okej. Okay. Nej, tog du den? Det var tydligen allt. Du kanske når. Asså! Hade du men... tur att hoppa så långt, annars hade du ramlat ner och dött. Jag är såhär, jag dog i alla fall. Fan, det är jämnt fortfarande däremot. Ja. Det målet gör inte så mycket för att det var ett halvt emellan, va? Där, och det hade till och med varit lika om du nådde Polen. Just det. Jag önskar man kunde ta Polen efteråt så att man kunde göra värsta hoppet och bara precis landa på Polen. Ja. Det hade varit kul. Det hade varit roligare ting. Gumbas galore. Då kommer de av så mycket gumbaskit. Vi har fått så mycket clear condition. Nej, okej. Okay. Typ vi har fått så mycket clear condition så vi kommer säkert behöva döda massa gumbas. Det kommer ju ut massa skit här. Ja, så det är bara... Jag dog. Jag bara... Åh, här är en P-switch. Vill jag trycka på dem däremot? Är ju frågan. Nej, dog direkt igen. Vad fan ska du göra där? Du använder en P-switch för att överleva. Här är as mycket gumbas. Jag dör igen. Alltså, det är så mycket gumbas här nu. Ja, men jag måste hitta nyckel i en av alla de här gumbasen, så det är rätt lugnt. Okej, så jag borde ta det lite lugnt kanske. Nej, men jag sitter direkt! Jag hatar gumbas, de går in i varandra och så onaturligt rör sig. Okej, nyckeln var inte i någon av de här gumbasen, så den är gömd här någonstans. Ja, men ska man hoppa ovanpå allting, kanske? Här uppe är den. Så. Fan! Nej! Gumbas galor! Nej, jag dog! Nej, jag dog! Alltså, det är omöjligt att ta sig för igenom det här, så. Ja, jag tror man måste bara... Oh, konstant... hur fan, kan man hoppa upp som vanligt här? Ja, det kan man. Fy fan, jag dödade alla miljoner gumbasjoner. Nej, jag dog! Ja, du överlevde. Crap. Men det här kommer ju fortfarande ta 1000 år. Nej, jag dog till och med det. Ja, bra. Jag har faktiskt en plan. Jag har en plan också. Fan, att jag tänkte det. Man ska ju bara fortsätta studsa. Ja, exakt. Fan. Det jag försökte med, men jag dog ju av att jag sprang in i sidan. Fan, alltså dö igen. Så här är jag. Så. Lava! Nej! Nej! Ja, det var det jag dog av också. Alltså, vad fan? Skojar du, eller? I alla fall klir. Nej, jag... Jag dog igen! Okej, nu måste jag vara beredd här för att jag är första man. Okej, lava. Vänta på lavan. Här är ett hål. Nej, det är till målet. Fan. Att jag hade kommit på det, det är så simpelt. Alla fattar utom jag. Ja, alltså jag bara, varför hoppar du inte bara igenom, tänkte jag. Men jag ville inte säga någonting förrän du... Jag trodde man skulle slå i taggarna först, men sen efteråt tänkte jag såhär, men vad fan, man flyger inte så himla långt liksom. Nej. Ja, shit, nu är det inte bra. 3,1,5 alltså. Jag måste köra comeback story. Ja. Mario.exe. Okej, det är lite. Jag kan knappt se vem som är vem. Exakt, jag var också tvungen att... Jag vågar inte hoppa för långt, för jag vill inte hoppa på dig. Det kommer vara något så här osynligt block som gör att vi ramlar ner snart, känns det som. Förmodligen. Är det här hela banan bara? Ingen aning. Alltså, fan, du har haft din Mario-ledning hela tiden för att du spånat till höger. Ja, min Mario-ledning. Lucky. Nej! Den ljög! Alltså, fy fan. Och du kommer att vara likadant där igen. Du har din Mario-ledning.
Min Mario-ledning. Nej! Nu har du okay. Din Luigi-ledning. Ja. Det är clean som fan däremot. Ja, nej, du dog igen. Ja, du. Vi får se, den här banan kanske är aslång. Jag kanske kommer dö också. Alltså, jag känner ju att det är värt att kolla efter en dev-exit. Nej, okej. Okay. Jag tänkte faktiskt på det efter jag gick igenom pipen. Den här var fake, va? Nej, okej, okay, den här var fortfarande riktig. Jag trodde att jag hade redan kommit till den riktiga, men som tur var. Dog jag inte. Två riktiga. Första pilen är ju rätt. Ja. Den andra pilen är falsk. Så. Och det är till och med så att den skjuter ut målet. Nej. Det var till och med en så här en kanon du vet som sprutar ut. Men som tur var han jag går in i. Åh, jag råkar dra fram två skott på det nu. Nu kommer det in scores jättefint nu. Oh nice. Liten blup. Oh, blup. En liten nörblup. Blup. Den bara sög. Var den expert? Ja. Säger bara för att den sköt ut grejer. Ja, exakt. Det var värsta, exakt. Att den hade en dubbel troll i slutet där. Både att pilen var att visa fel och att även om du landar rätt så skjuter den ut en spikgrej på dig. Vet du vad som hade varit en världens grymmaste recover där? Det hade varit ifall du studsade mitt huvud när jag flög ner och hoppade upp igen. Nej, Mario! Åh, det är bara för det. Ja. Det sitter ut att vara några switchblock också, jag kör direkt kanske. Ja, gör det. Nej, fan, jag tänkte fel. Nej, jag dog. Fan. Då är det kört, tror jag. Jag tror de... Fan. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Vänta, stod det att jag hade 5 liv? Men liven går väl inte ner? Eller går de ner till 0 och bara resetas? Eller hur fan funkar det? Vadå fan, var det 5 liv eller va? Jag tyckte jag såg att det stod Mario gånger 5 där uppe i vänstra hörnet. Vi ska se, jag har aldrig tänkt på att ens kolla på min liv country online. Vi får se. Nej. Ha. Är det bara om man skippar va? Jag vet inte. Ja, den där är lite läskiga. Åh, oh, köttbulle. Måste man upp där? Ja, men jag du ska inte ha nyckeln med. Ja, jag vet inte vem av de här som är nyckeln. Är den här borta? Nej. Någon av de här köttbullarna är nyckeln. Här var nyckeln. Ja, du hittar ni. Det var den som var närmast dörren. En till pipe. Jag vet inte om den här pipen är bra eller dålig. Vi får se. Nu tar jag en pipe här. Det var bara bonus. Okej, den equalizer. Jag hinner tillbaka i alla fall. Det var en helt onödig equalizer för man får en fireflower här i vilket fall. Och jag fick bara en svamp. Nej. Nej! Nej! Så. Fy fan. Du kan inte göra en sån här ground pound här. Ja. Nej! Ja, den till sån. Hej då. Nej, men. Alltså, jag väntar tills min går ute. Nej, men. Va? Nej, jag ska... fan. Det är säkert inte. Okej, det är ju där. Vart fan är bossen då? Här uppe. Där uppe är. Jag ska göra power move. Snodde min. Fan. Kom ner dit, din jävel. Jag måste döda bossen. Jag ska ta hit bossen och försöka döda dig. Aj, det såg ju så jag dog. Hej, jag hoppar eller va? Ja, jag hoppar det. Vad fan är allt det här nu? Nej, va? Ja, det. Fan. Nej! Va? Nej!
Nej, va? Dina eld gjorde så jag studsade så säger... Okej, det är en equalizer. Fan, hur många equalizers vill de ha i det här spelet? Ah, ja, men kan inte jag få ny nu? För att, ah, det var därför du inte kunde hjälpa mig. Nej, exakt. Jag fick en ny. Jag tänkte väl. Jag gjorde en power move också. Borde inte du kunna lura ner honom hit och så dödar vi honom? Varför sprang jag ifrån dörren för? Jag har ingen aning. Jag tänkte att du kunde lura ner honom till on-off-blocket så kunde vi döda honom. Nej, alltså vad gäller det? Varenda jävla gång. Nej, men hur kan vi inte... Alltså. Okej, okay, jag tar ner bossen till dig. Men fan, det är bara pipe ju! Vilken lurendrejeri! What the hell? Nej! Jo! Nej! Fan, du var lurendrejerier! Det var lurendrejeri! Alltså, fy fan. Jag älskar reaktionen. Men, du var en pipe, ju! Varför skulle det helt plötsligt inte gillas? Ja, du. Alltså... Ja, det var ju två bossar där, så det var kul om det var så att det var två låsta dörrar efter den pipen. Så vi behövde döda bossarna i alla fall. Men nu var det bara, det är en pipe ju! Ja, fan. Jävlar, det är fortfarande anyone's game alltså. Mm. No! Hur dog vi inte där? Jag vet inte. Oh, ah! Vad är en skal? Ge mig helmet, please. Jag måste stå här. Ge mig, tack. Jag hoppas det där var värt det. Okej, okay, jag dog. Du kommer också dö. Man skulle nog ner först då. Jep. Ja, oh, man vill få hit ett skal, tror jag. Nej, men är det du står här nu så? Ja. Jag vet inte, jag ska få... Ja. Vi är väl typ... Nej, vad fan? Nej, alltså, vi... om du groundpoundar den... Alltså! Så... Om vi groundpoundar den kanske vi kan bara upp igen och sen fortsätta. Jag ska prova det. Vi måste ha så att den slår om. Så vi måste få ner det. Men nu går den ju inte för blocken är ju där. Nej, säkert. Den är ju kör då. Ja. Ja, så. Oh, men du kan ju bara ha en sån. Kom hit med den. Ah. Wow. Wow. Ta det lugnt, man. Oh. Ja, ah, man vill slå en P-switch här. Men du kanske kan damage boosta? Yes! Okej, så det gick. Ja. Fy fan. Ska jag givet den? Oj, fan. Ja, men det är bara en halv poäng ifrån. Nej, sajt. Nu är det anyone's game. Eller har det varit jävla? Mm. Ja, jag behöver bara få en one-up eller få Polen också så är jag relativt säker på att det blir lika. Mm. Om inte du får one-up och vinsten, då drar du ju iväg. Ja, jag säger. Lite Kaizo. Lite. Jag tror det blir något, de menar något så light Kaizo, att det är så enkelt. Och det betyder också att den breakar först. Ja, du får ett försök då, antar jag. Nej, jag hoppar inte. Ja, nej, det var väl det. Vänta, jag ska bara... De här respawnar inte, va? Nej. Nej, jag tror inte det. Nej, ja, då är det givet. Okej, extension. Även om det är över 20. Nej, det är inte över 20. Såg du att vi hade liv nu? Nej, jag kollar inte. Jag tror du bara såg en halvfin hägring. Ja, alltså för det... Vi har ju fick ju det game-modet, alltså New Super Mario Brothers igen, och då var det bara coin count. Så jag vet inte fan vart jag såg det.
Mm. Måste man ha link eller vad stod det? Nej, det var förr som andra. Ja, det är nog bara... fast vi behöver ha link här för att... Mm, jag har inte så mycket att göra här. Visst. Du kan ju nästan gå tillbaka och hämta den. Jaha, man skulle vara uppe eller? Hur fan springer man? Jag minns inte. Okay. Wow, du försökte spränga mig. Jag minns inte hur man... gör sådär. Ja, men det gick inte ens. Nej. Ah, okej. Okay. Nej, jag dog. Nej, det är stopp här. Man måste vara Link. Så det var bättre att jag dog. Ja, du kommer ligga lite för om inte jag kan knuffa dig. Nej, det får du inte göra. Nej, men vad? Fast ja, du lär ju komma ifatt. Jag måste ju fan... Ja, jag måste döda den här jäveln igen. Så måste jag slå om nere. Ja, du gjorde det. Nej, fan! Hä? Åh, nej, måste dö den här igen! Den dör ju inte den där. Du, ja, men det är lugnt, jag kan fixa det. Ja, men jag kan också. Du hade aim of the tenth dragon, liksom. Men vad fan, du och dina bomber! Wow! Nej, jag tog damage! Okej, jag får bara leva med dig, helt enkelt. Leva med dig! Wow! Yes, okej, okay, du måste vänta på bomben. Så springer jag. Spräng bomb! Spräng! Nej, inte åt det hållet! Nej! Då så måste du... Ja, här får vi ny säkert, om du flyttar på dig. Men... yes! Hejdå! Nej, vad fan! Nej! Åh, oh, du kommer ta lite tid på det. Ja, men det är lugnt. Jag fick... Åh! Åh, den slår jag om! Åh, oh, crap. Ja, oh, vi måste pricka här uppe. Men vadå, kan vi inte bara... Jag dog. Okej. Okay. Okej, okay, nu måste jag respawna och få... Link, ge mig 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 Link. Ja, det här är ju kört. Men, vänta. Jo, det går om man börjar tidigt och har full hastighet när man springer in. Ja, ofta. Men du, om du vinner nu utan Link, då... Nej, jag kan inte. Ja, okej, okay, då kommer jag här nu. Jag behöver vara med dig hela livet. Du måste vara med hela livet. Ja. Okej, okay, du kan få hoppa på kant här. Och så hoppa över mig. Eller det kanske du behöver nu. Men vad fan, du suger på att skjuta. Lite längre ner. Och sen kastar du en bomb dit. Flytta! Åh oh, nej, det sköt upp mig i taket! Nej! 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 Nej, fan. Nej, vi måste... Du måste vara Link, så du måste gå tillbaka om du vill ha power. Vadå, finns det ingen Link? Nej, vi fick ingen mer Link. Nej, vad skojar du? Du tar sig igenom fompsen där och du kan inte damage boosta. Ja, men man måste då får du vara Link då. Ja, hejdå. Ja, du kommer aldrig hinna. Fan, tiden går ju slut. Värm mitt svärd. Är det här man får Link? Ja, den spånar bredvid flaggan. Okej, okay, spring. Den här banan alltså, den är fan dryg. Ja, så får jag inte ta damage här alltså. Jag tog damage. Du skojar, mamma. Ja, jag dog. Fan, jag tror inte jag hinner. Nu är det du som har en chans och sen är du kört. Är det kört sen? Ja. Jag hoppas att tiden går ut för du vinner om du vinner den här banan. Snälla fejla. Nej. Vänta, hur fan ska jag... Åh, vänta, jag måste göra så här. Fan, snälla ta tid på dig. Du får inte hinna. Åh, jag kommer över det till mig. Nej. Ja, det är mycket kvar. Ja, du kommer inte hinna. Nej, vad fan skojar du mig? Det är massa kvar.
Det är för att i single player. Nej, men vad fan så kommer upp en sån jävla skit. Min, ja, det är där man ska stå eller. Ja, fan. Ja, extension. Fy fan. Åh, nu är du dubbla poäng. Nu är du verkligen en one's game. Åh, fy fan. Nu, oavsett vad som händer så är det en bana kvar som ska vinnas. Mm. Åh, fy fan. Pam, pam, pam. Mm, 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 mm. Jag visste att det skulle hända. Jag visste det också, men ändå av någon här vill jag inte speeda down liksom. Men fan, de är så dålig synk här så jag kan inte hoppa. Vill jag gå till vänster eller vill jag... Okej, dit vill jag nog inte. Nej, jag visste inte att det var såna. Jag såg inte det. Nej, jag dog. Jag hade en jagande svamp efter mig. Vad fan? Så dåligt synkar att jag dog. Ja, jag tänker synka som fan och bara hoppa över honom. Du tänker synka. Jaga mig inte, tack. Vill jag ner? Ja, det vill jag. Okej. Nej! Alltså det är lugnt, en lång jäkla loading screen här så... Nej, men du kan inte... Ja, man ska ta såna här, det kan inte jag göra. Det kan vi... Åh, nu kan jag! Nej, men vad fan, jag tog upp den här jävla skiten! Vi lämnar den där så... Nej, men vad fan! Alltså, det här går ju inte. Nej, men jag vill bara lägga den ner. Nej, men vad i hela... Alltså. Okej, du håller upp den så gräver jag. Vänta, låt mig gå ner. Okej. Här ska vi ner. Nej, men vad? Där är ju... Alltså. Åh, åh! Åh, nice. Har vi en... Vi har ingen nyckel. Spring. Nej, vi har ingen nyckel, men vi kan gå in i pipen. Åh, oh, nej, det är massa såna här liksom damage collusion. Oh. Jävlar, den hoppar upp. Nu är de osynk som fan. Vart vill jag? Vi ska kasta ner en sån här, vart är det? Jag tror det. Yes! Nej, det var du som kom in, jag trodde jag var du. Nu är det en överlevar-grej. Vänta, ska vi ha den där? Vänta, vad är vårt objektiv här? Vi kan göra den här. Men på vad då? De där antar jag. Spånar oändligt med sådana av den. Det verkar så. Ja, vi igen. Jag vet inte vad det är vi har ihjäl. Nej, det är det. Wow! Är det vi, försöker vi? Ja, oh, han är där uppe ju såklart. Men han har ju redan dött. Han kanske redan är död, men han har inte förlorat. Okej, okay, men ja, det finns oändligt med power-ups i alla fall, så vi kommer inte dö. Nej, säg. Men tydligen vill ju... Kan vi döda de här då? Men ja, jag ville ha ihjäl. Alltså det är ju... Åh, ska vi stompa dem? Hur stompar vi? Vi har den här power-up. Nej, just det. Jag fick en nyckel, jag vet inte vart ifrån. Men vad fan? Va? Helt random fick jag bara en nyckel. Vad här är målet? Alltså, va? Jag vet inte vad som dog, men någonting dog och jag fick en nyckel. Du, det var så nära att vi fick 30 minuter, alltså trippla. Men dubbla för dig och dubbla för mig där.
Ja, oh, jäklar. Ja. Fy fan. Kolla mig. Jag sa bara en blupp där i början och i slut. Och sen en blupp i slut. Ja, du fick dubbla blupps. Mm, ja, men jag skulle vilja tacka den där nyckeln, vart fan den nu kom ifrån, för den gjorde så jag vann. Annars hade det vunnit. Ja, och tack så mycket till alla som kollat. Glöm inte tumme upp, prenumerera och allt är så här. Så hörs vi en sån. Ha det så bra. Och hej då. Hej då.